Vi kommer ju inte att kunna bedriva något babysim för att barnen behöver varmare temperatur. De kommer att bli nedkylda. Hur känns det här för er? Jättetråkigt eftersom vi har haft babysim här i denna bassängen i 15 års tid och det är 2 år kvar på badhusets levetid. Så vi tycker ju att vi kan försöka dessa 2 år också. Vad ska ni göra för att kunna hålla på de här 2 åren till? Ja, det är ju om vi kan hitta någon liten bassäng, typ den på Södra sjukhuset. Men här finns ju inga i kommunen som vi kan, och jag tror inte vi kan få tillräckligt med tid där för att vi ska kunna tillgodose allas önskemål.